Ja, hej och varmt välkomna till Timbro. Jag ber om ursäkt för denna lilla försening. Det har blivit lite omkullkastningar av programmet. Så det är därför. Men ni i vilket fall som helst varmt välkomna hit till det här seminariet som i första hand är till för att utröna vad oppositionen egentligen vill med kulturpolitiken. Men som vi hoppas ska bli en bredare diskussion om den kulturpolitiska diskussionen i sin helhet. Jag som ska moderera det här samtalet heter Karin Svanborg Sjövall. Jag jobbar som projektledare här på Timbro, i vanliga fall med välfärdsfrågor. Men idag har jag dragit på mig min mentala kulturkofta och ska efter bästa förmåga försöka att moderera ett samtal med Lars-Anders Johansson, som är en kollega till mig, som nu avslutar sin granskning av riksdagspartierna och vad de företräder för politik och kultursyn. I den första rapporten som Lars-Anders släppte för några veckor sedan så gick han igenom alliansens politik i huvudsak och konstaterade att det har varit rätt mycket skrik för lite ull i den kulturpolitiska debatten. Att även om alliansen har varit väldigt aktiv under de här åtta åren som har varit, så har man i ganska stor utsträckning förvaltat en redan förd politik. Och att man inte har tagit några riktigt avgörande strider med den konsensus som tycks ha utkristalliserat sig, inte minst kring statens roll som finansiär visar vi kulturutövare och kulturinstitutioner. Ändå så har ju kritiken mot det moderatledda kulturdepartementet varit frän, både medialt och från kulturliv och från oppositionen. Och det gör det särskilt intressant att dissekera vad alternativet till dagens politik skulle vara, och det är det vi ska prata om idag. Slutsatserna kommer att debatteras av en namnkunnig panel. Det var från början tänkt att Karin Olsson, som är kulturchef på Expressen, skulle ha varit här, men hon har fått akuta förhinder, och istället så har vi fått en mer än fullgod ersättare, Stina Oskarsson, som är fri debattör. Vi har också Anders Rydell, som är författare och chefredaktör på tidningen Konstnären. Så ett särskilt varmt tack till er som har kommit hit, och varmt välkommen, Lars-Anders. Tack så mycket, Karin. Ja, den här rapporten är då del två i den här spännande intervjuserien om riksdagspartiernas kulturpolitik. Karin gav en fin sammanfattning av den första om alliansen. Den här heter Vad vill oppositionen med kulturpolitiken? Jag har fått frågor där, vad menas med oppositionen? Eftersom oppositionen inte är en sammanhängande enhet på samma sätt som alliansen. Det finns inte ett valsamarbete eller så. Oppositionen i min rapport är kort och gott de fyra riksdagspartier som inte ingår i den borgerliga alliansen. Eftersom de inte ingår i en enhet så har jag, till skillnad mot för den förra rapporten, valt att behandla vart och ett av partierna för sig istället för att klumpa ihop dem. Precis som i samband med den förra rapporten så har jag låtit göra en opinionsmätning via mätföretaget Demoskop för att se vad allmänheten tycker och tänker. Det man kunde konstatera i samband med rapporten om alliansens kulturpolitik är att det generellt sett finns en extremt låg kännedom bland allmänheten om vilken kulturpolitik som faktiskt förs. Mellan 80-84% av svenskarna uppgav att de aldrig hade hört talas om de stora reformer som har genomförts inom kulturpolitiken under de åtta åren. Det betyder att de förtroendesiffror som vi fick fram i samma undersökning, till exempel det häpnadsväckande resultatet att endast 4% av alliansens egna väljare kände mycket stort förtroende för alliansens kulturpolitik, kanske inte speglas i vad man tycker om den faktiska kulturpolitiken, utan snarare om vad man har fått för bild av den kulturpolitik som förs. I den nya undersökningen som vi har gjort så visar det sig att Vänsterpartiet leder förtroendeligan helt överlägset. 20% av väljarkåren anser att Vänsterpartiet har den bästa kulturpolitiken. Därefter följer Socialdemokraterna på 17%, Moderaterna på 9% och Folkpartiet på 8%. Vänsterpartiet har högt förtroende i så gott som alla grupper. Anmärkningsvärt är att 14% av Sverigedemokraternas väljare anser att Vänsterpartiet har den bästa kulturpolitiken. Förmodligen så hänger det här samman dels med hur mycket man pratar om kultur och kulturpolitik i den offentliga debatten. Där har Vänsterpartiet varit väldigt aktiva. I riksdagen vad gäller motionsläggande är de inte lika aktiva. Men man syns och hörs mycket. Man är också mycket måna om att
lyfta fram att man vill höja de offentliga anslagen till kulturlivet. Och det vi har sett är att väldigt många, 44% av svenskarna, vill att de offentliga medlen till kulturlivet ska öka, medan endast 14% vill att de ska minskas. En ungefär lika stor grupp vill, som de som vill att de ska öka, vill att de ska vara på samma nivå som de är nu. Metoden som jag har använt i min undersökning är mycket enkel. Jag har intervjuat de fyra kulturpolitiska talespersonerna för oppositionens riksdagspartier. Helt enkelt utifrån hypotesen att det är de personer i partierna som har störst kännedom om och insikt i det egna partiets kulturpolitik. Det är alltså Gunilla Karlsson från Socialdemokraterna, Lars Ohly, Vänsterpartiet, Tina Ehn, Miljöpartiet och Aron Emilsson från Sverigedemokraterna. Så vi tar dem parti för parti. Socialdemokraterna är det parti som har haft absolut störst påverkan på hur den svenska kulturpolitiken är utformad från 30-talet och framåt. Och framförallt så är det i och med den stora reformen 1974 som den nuvarande kulturpolitiken grundlades. Det märks ganska tydligt i intervjun med Gunilla Karlsson också att man lutar sig på detta arv. Det finns en stark tendens till systembevarande. Man tycker att det är ett ganska bra system och man vill fortsätta på den inslagna vägen. En tydlig tendens är att man inte är särskilt intresserad av att rulla tillbaka de reformer som alliansregeringen har genomfört under de här åren. Det är, ja, framförallt då budgetens storlek som man presenterar som sitt radikalaste förslag. Att man väljer frågan om fri entré till statliga museum som en av sina stora stridsfrågor får väl sägas vara ett tecken på att det inte finns så hemskt mycket radikala reformidéer inom det socialdemokratiska lägret. Vänsterpartiet då. Det parti som har i särklass högst förtroende bland alla oppositionspartier, eller bland alla partierna överhuvudtaget. De har det mest ambitiösa kulturpolitiska programmet, Kulturkompassen. Däremot så är de inte särskilt aktiva när det gäller konkret politik i kulturutskottet i riksdagen. De har inte lagt särskilt många motioner i jämförelse med de andra, men de pratar väldigt mycket om kultur. När man är ute, bara som en kort utvikning, när man pratar med folk om vilka kulturministrar som har varit bäst så brukar människor, särskilt på vänstersidan, alltid peka på Bengt Göransson. Men jag har hittills aldrig fått någon att förklara vad det var som Bengt Göransson gjorde som var så fantastiskt bra. Ingen har någonsin, när jag har frågat dem, kunnat peka på en enda reform. Däremot säger folk att han var ute och talade mycket om kultur och att han förstod kulturutövarna. Och jag tror att det är precis det synsättet som avspeglas här också i förtroendekapitalet som Vänsterpartiet besitter. Man pratar väldigt mycket om kultur och det genererar ett högt förtroende. Också Vänsterpartiet fokuserar väldigt mycket på budgetens storlek. Man vill öka den näst mest av alla partierna. En betydelsefull kulturpolitisk fråga som klyver Vänsterpartiet är upphovsrättsfrågan. Det var väl på kongressen 2008 som partiet bestämde sig för att man ville legalisera det som man kallar fildelning för privat bruk. Men det var ett beslut som föregicks av intensiva strider. Och i den här kulturkompassen som antogs ett år efter den kongressen så är formuleringarna i upphovsrättsfrågan väldigt svävande. Man får inte riktigt klart för de säger vi vill stärka och bevara upphovsrätten. Och så på andra ställen i samma dokument skriver de att de vill tillåta fildelning för privat bruk. Så det här kommer förmodligen att vara en stötesten för partiet lång tid framöver. Miljöpartiet då? Det fanns tyvärr inte så hemskt mycket substans alls att bygga vidare på där. I kulturpolitiken är det tydligt att Miljöpartiet i mångt och mycket fortfarande är ett enfrågeparti. Tina Ehn, som är kulturpolitisk talesperson, är också jordbrukspolitisk talesperson och är förhoppningsvis mer intresserad av de frågorna än av de kulturpolitiska frågorna. Det vanligaste svaret under den intervjun är ja, vad tyckte vi om det egentligen? Vilket ju är anmärkningsvärt för någon som har suttit som kulturpolitisk talsperson i 4 år, tror jag.
Miljöpartiet ser ingen större skillnad mellan sin egen kulturpolitik och de övriga rödgröna partierna. Och sen har vi då den verkligt udda, det verkligt udda partiet på det kulturpolitiska området, nämligen Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna är intressanta på det sättet att de bygger hela sin kulturpolitik på en helt annan definition av både kulturpolitikbegreppet och kulturbegreppet än vad samtliga övriga partier gör. De ansluter sig till det som brukar kallas för en antropologisk kultursyn, det vill säga att man definierar kultur inte så som man enligt den andra kulturdefinitionen, den humanistiska kultursynen, som de fria konsterna, det vill säga teater, dans, musik, litteratur och så vidare, utan som seder och bruk i ett samhälle, det som håller samman en kulturell gemenskap. Och den här skillnaden i definition får ju också konsekvenser på hur man betraktar kulturpolitiken. I de debatter som föregick kulturpropositionen 1974 så fanns det en slagsida åt att man faktiskt ville ansluta sig till den här antropologiska kultur, det antropologiska kulturbegreppet. Man ville utsträcka kulturpolitiken till att omfatta hela samhället. Men när man väl genomdrev den nya kulturpolitiken så var det trots allt den traditionella humanistiska kultursynen som fick genomslag. Så på sätt och vis kan man säga att Sverigedemokraterna ansluter till en äldre syn på kultur och kulturpolitik. I den praktiska kulturpolitiken då, så vill Sverigedemokraterna satsa på kulturarvet. Där påminner de ganska mycket om den borgerliga regeringen, även om de vill gå längre, och på de stora institutionerna. Där de skiljer sig är att de vill använda kulturpolitiken till att styra bort kulturlivet från det, ja, man vill dra in anslagen till samtidskonsten. Aron Emilsson återkommer flera gånger till detta med samtidskonsten som ett stort bekymmer. Samt kulturyttringar som främjar det som man kallar för mångkulturen. Det konkreta exempel som han ger är att man vill dra in anslagen till Världskulturmuseet i Göteborg. Så det finns en aktivistisk dimension av Sverigedemokraternas kulturpolitik som de andra partierna, möjligen med undantag för Vänsterpartiet, saknar. Kanske är det den här aktivistiska läggningen som gör att ändå 14% av Sverigedemokraternas väljare känner att Vänsterpartiet har den rimligaste kulturpolitiken. Slutsatser då. Det finns inga större ideologiska skillnader mellan de rödgröna partierna. Även om man inte ingår i någon valallians så har den här blockpolitiken under de senaste 8 åren fört partierna närmare varandra. Särskilt tydligt är det ju i Miljöpartiets fall som inte ens verkar ha formulerat någon egen kulturpolitik. Den största skillnaden gentemot alliansens kulturpolitik, det är budgetens storlek. Det är alltid enkelt i oppositionsställning att bjuda över en sittande regering. Man kan ju fråga sig varför man inte höjde kulturbudgeten lika radikalt innan alliansen kom till makten. Men det är den frågan man trycker på. Sverigedemokraterna är det parti som sticker ut med allra mest, men att de skulle få något som helst inflytande över kulturpolitiken oavsett om det blir en borgerlig eller en rödgrön regering känns tämligen osannolikt. Kommer det att bli några andra skillnader? Ja, få av alliansens reformer kommer att avskaffas. Möjligen då återinför man fri entré till statliga museer. När det gäller reformer som till exempel kultursamverkansmodellen eller skapande skola så svävar de intervjuade på målet och säger ja, vi måste titta närmare, vi måste följa upp. Men det är ingen som säger att man ska avskaffa dem. Så jag tror att den stundtals rätt höga och aggressiva tonen i den kulturpolitiska debatten i själva verket rymmer en omfattande idélöshet på båda sidor om blockgränsen. Stort tack, Lars-Anders. Då skulle jag vilja be Anders att komma upp och opponera på Lars-Anders slutsatser. Nej, är den här på? Ja, jag skulle egentligen inte vilja opponera jättemycket. Jag tycker att de grundläggande slutsatserna att det finns en idélöshet från höger till vänster är ganska, stämmer ganska bra. Vi har precis också intervjuat alla
kulturpolitiska talespersoner för partierna för min tidning Konstnären. Jag tycker det är ganska intressant när man läser de kulturpolitiska programmen, för att när man läser dem får man ofta en känsla av att kulturpolitiken är enormt viktig, och jag mår nästan lite illa när jag läser dem där, för att man använder ofta liksom ord, det är nästan som debuterande författare, man tar i allt man kan. Kulturministern sa liksom att kulturen språngbräda för själen. Jag blir, liksom, men det är liksom inte bara Moderaterna, utan det genomgår alla partier, och man kan känna att det finns inget belägg sen för de här ambitionerna. Orden stämmer inte överens med den praktiska politiken. Man kan väl säga överlag att de partier med den mest ambitiösa kulturpolitiken ändå är Vänsterpartiet och Folkpartiet. Och det tror jag också beror på att det har funnits en historisk tradition av att intressera sig för kultur, men också skulle jag säga de partier som också har kanske tillsatt personer som ändå har någon politisk tyngd på de här positionerna. Om man tittar annars vilka som företräder den här politiken, kulturpolitiken, så är det ofta inga tungviktare. Och det tycker jag ändå är intressant, för att det här är en analys av framförallt av partierna, men man kan ju se att på kulturområdet så finns det ett ganska stort utrymme för de enskilda politikerna att själva ta utrymme. Så man skulle nästan behöva analysera de enskilda personerna, för att det är ett område där det rör sig om ganska små budgetar. Man behöver oftast inte kolla så mycket med andra politikområden, så man kan utforma kulturpolitiken ganska mycket efter sitt eget huvud. Och det märks också ganska mycket i de här intervjuerna att många personer har inte ens tänkt igenom riktigt kulturpolitiken, och man har inte några riktigt bra svar på ganska grundläggande frågor som man tycker att de borde kunna. Och det är också våran undersökning visat. Så att det är någonting. När man pratar om Moderaterna och Socialdemokraterna, så kan man väl säga att jag såg att du citerade en artikel jag skrev inför förra valet som handlade om vad som skulle hända om Alliansen regerade 4 år till. Och där kunde man väl också konstatera att efter de första fyra åren så var det ju en förvånansvärt stor aktivitet på kulturområdet med kulturpropositionen och en analys av hela genomsyn av hela kulturområdet. Men under den andra mandatperioden, de senaste 4 åren, så har det ju inte hänt så mycket. Man har genomfört några av de här. Men jag tror också att kulturpolitiken är ett område, och speciellt som du också antyder med för Alliansen, är ett område där det ofta kanske kostar mer än det smakar. Man vinner inte på några val på kulturpolitik, men den kan absolut hjälpa till att förlora dem. Det är också ett område som framförallt präglas väldigt mycket av egenintresse, eftersom väldigt mycket av kulturpolitiken riktas ju mot kulturskaparna. Och där finns det ofta ett intresse från, det är ett stort egenintresse där alla försöker helt enkelt få en bit av den här lilla kulturkakan. Jag tycker också att du säger att det är liksom en idélöshet med det här med museerna. Jag tycker att man ska inte underskatta den här. Man kan tycka att det är ett litet förslag med fri entré på museer, men det var ett av de första som Alliansen avskaffade. Jag tror att det har en ganska stor symbolisk betydelse. Jag tror att det är bland de enda politiska förslagen som vanliga väljare kan relatera till. Och också, det är ofta ett av de få också kulturpolitiska förslagen som inte riktar sig till kulturskaparna, utan riktar sig till vanliga väljare, som man kan se att här gör kulturpolitiken skillnad. Och man kan väl tycka att det finns en viss logik i att om man ändå finansierar statliga museer, så kanske man också inte ska behöva betala för att gå in på dem. Jag tror ju att vi kommer få se en mer ideologiserad kulturpolitik framöver genom samverkansmodellen. Regionalt finns det betydligt större skillnader, och det kommer nog bli ännu större skillnader framöver. Jag tror även man kommer se att till exempel Sverigedemokraterna i vissa fall kan få inflytande över kulturpolitiken regionalt. Men regionalt kan man också se att politiker i mycket högre grad lägger sig i kulturpolitiken på ett sätt som jag tror skulle vara omöjligt på nationell nivå. Att kommunpolitiker har åsikter om vad som ställs ut på museer eller teateruppsättningar eller tillsättning av kulturchefer. Något som aldrig skulle ske, tror jag. Och jag tror att man på regional nivå och kommunal nivå inte ännu har riktigt förstått kultursamverkansmodellen eller vad den här har förändrats. Därför har vi inte ännu kunnat se några konkreta, liksom, att det har blivit en stor förändring. Men jag tror det kan hända de kommande åren. Det kommer ta tid innan det sätter sig, helt enkelt. Tack. Innan jag släpper upp Stina också. Är det någonting annat i vad de här intervjuerna har förtällt som du tycker är intressant att lyfta fram som särskilt särskiljande bland oppositionspartierna? Är det någonting som du tror skulle göra stor skillnad om de kom till makten?
under nästkommande mandatperiod? Jag tror inte, det är ju inte jättestor skillnad, utan anledningen till att det inte kommer bli så stor skillnad är ju att Alliansen i huvudsak har fortsatt administrera en i grunden socialdemokratisk kulturpolitik. Och sen så har man ju såklart förändrat systemet inifrån, men jag tror att anledningen också är ju att man som kulturpolitiker har ett begränsat rörelseutrymme. Många av de viktigaste kulturfrågorna ligger inte på kulturdepartementet, utan om det till exempel är kulturarbetares villkor så kanske det är socialdepartementet, eller om det är skattereglerande så är det finansdepartementet eller skolpolitiken och liknande. Så att man har ju inte så mycket, det man har att röra sig med egentligen är väl liksom att administrera det här statliga stödet som alla är överens om att man ska ha. Så att därför är det också svårt att se att det skulle bli några genomgripande. Och man kan väl se att kulturministern pratade sig väldigt varm om sponsring förra mandatperioden, och då antydde man ju att man skulle liksom byta ben i kulturpolitiken, att en större del av kulturen skulle bäras upp då av sponsring. Men det har ju inte fått något genomsvar från näringslivet, skulle jag säga. Så därför är det också ett misslyckande, plus att man heller inte har fått igenom de lättnader man skulle behöva från finansministern. Till exempel när det gäller avdrag för inköp av konst för företag och liknande. Man har inte visat något större intresse för det. Okej, tack. Då skulle jag vilja be både Lars Anders och Stina att komma upp. Eftersom Stina inte har fått säga någonting än så tänkte jag att jag ändå skulle fortsätta på lite på samma tema. Dels håller du med om den här bilden av att skillnaderna är ganska små. Sen är jag också nyfiken på att höra ifall det är så att det finns det något av de här partierna som du tycker företräder en radikal politik på kulturområdet? Först ska jag bara så att förtydliga, så var det en minut innan vi började som jag blev uppkastad på scenen. Jag hade ingen aning om detta. Vi är oändligt tacksamma. Ja, så att bara för att om jag nu säger något som kanske är fel mot det som står här så har det sina förklaringar. Som grund så kan jag säga att jag håller med om att skillnaderna inte är så stora. Men jag skulle vilja börja med att kommentera, för du pratar om den här hetskheten som har varit mot Alliansens kulturpolitik. Och som du kallar liksom i grunden i... Alltså det är mera ord än vad det har varit substans för egentligen. Jag tror att den kommer sig av att det första som faktiskt skedde var att vi hade en helt annan kulturminister. Det var Cecilia Stegö-Chilò som sattes på den posten. Man tillsatte en kulturutredning som hade direktiv som gick i rakt alltså motsatt hållning mot vad den socialdemokratiska regeringen hade gjort. Alltså de direktiven, det var en fingervisning om att det var någonting helt nytt på gång. Och det var de som väldigt många av jag också reagerade på. Och det var ju då kulturdebatten startade på allvar i det. Om man sen har läst hela den kulturutredning som lades fram och alla remissvaren, vilket jag har gjort flera gånger, och sen läser man den proposition som lades, då ser man att propositionen var i princip skriven av remissinstanserna. Alltså det var där den stora omsvängningen skedde. Det här tycker jag var otroligt intressant, för jag kommer ihåg den presskonferens när kulturministern la fram propositionen, eftersom att jag hade lett det här motståndet mot den. Så kommer jag dit och ser att det här är ju bra. Det här är en seger för demokratin, kände jag. Vi har lyckats påverka. Jag kommer ihåg så många intervjuer, så många tv-program, radioprogram som sa, kan du kommentera? Och jag säger att jag fick inte vara med, för det var för lite. Jag tyckte att det var för bra. Sen var det många på vänstersidan som tyckte att ska vi ha hållit på i ett helt år för att komma tillbaka till ruta ett? Men jag kan säga att för oss som inte ville ha den stora förändringen så var ju det en seger. Jag kan bara säga att det var en seger för demokratin, även om det gjorde att kulturpolitiken liksom stannade. Och där skulle jag vilja börja, för jag tycker att det vi sen ser, det är liksom en fullkomlig naturlig utveckling av det. Man vågade inte, alltså motståndet var enormt starkt. Jag tror som du säger, man kan förlora val på kulturpolitik, men man tror inte, nej, vad du sa det, men man kan inte vinna det. Det gör att nu är alla otroligt fega. Och sen håller jag fullkomligt med det du säger att det finns nog inget politikområde som har så många vackra ord. Som har liksom pratat bara om demokrati, om yttrandefrihet, om konstens frihet, om jämlikhet, om tillgänglighet. Men inget parti skulle jag säga förmår översätta det i konkreta reformer. För att det är, skulle man göra det, då skulle ju vi se en enorm ideologisk skiljelinje i kulturpolitiken. Och det, alltså, då skulle kulturpolitik kunna bli radikalt. Och kanske finns det en chans för det nu när vi ser att väljarna börjar ändå vara trötta på den här. För jag tror egentligen inte att det är idélöshet, jag tror att det är ren feghet.
som vi ser liksom i politiken överlag. Så man går närmare och närmare och närmare varandra. Men nu börjar väljarna gå åt kanterna. Mm. Då kanske man måste... Får jag då bolla över frågan till Lars Anders? Håller du med om att det här, om det stämmer som Stina säger, att det här var remissinstanserna som egentligen skrev den här propositionen, är det en seger för demokrati? Det var ju ändå en moderatledd regering som kom till makten, eventuellt på en förändringsagenda. Så, ja, jag skulle säga att bilden i huvudsak stämmer. Men remissinstanserna var ju... Det här är ju en väldigt intern angelägenhet för en del av kulturlivet som är offentligt finansierad. Och remissinstanserna var... företrädesvis delar av det kulturlivet. Så att man kunde väl säga att det här var en seger för det offentligt finansierade kulturlivet som fick behålla den rådande infrastrukturen. Men jag skulle inte säga att det här är hela sanningen, för kritiken mot Alliansens kulturpolitik, den har ju fortsatt. Och det, man märker ju det, att om en moderat kulturpolitiker, oavsett om det är en kulturminister eller ett kommunalråd eller så, uttalar sig i en fråga, då är kritiken från kulturetablissemanget, om man ska använda det uttrycket, ganska svidande. Om en socialdemokrat, vi kan kalla honom Håkan Juholt till exempel, bara tar ordet kultur i sin mun, då strömmar massorna till och jublar och tycker det är så fantastiskt. Men kulturintresserad... Nej, nu... Jag vet inte om ni kommer ihåg honom. Han hade mustasch. Men det finns en diskrepans i mottagandet, och jag skulle nästan sätta en slant på att om en moderat eller en socialdemokrat sa exakt samma sak så skulle mottagandet bli helt olika. Vad gäller den fria entrén till statliga museer, jag håller med dig, det är en intressant symbolfråga, men jag tycker att den i Sverige har blivit en höger-vänsterfråga på ett sätt som den inte självklart behöver vara. I Storbritannien till exempel, där man har fri entré till statliga museer, så har ju Torypartiet tyckt att det har varit väldigt viktigt eftersom de trycker på kulturarvsaspekten i det hela. Så det är inte alls självklart att en moderat regering måste vara emot fri entré till statliga museer. Jag såg bara avskaffandet som väldigt ideologiskt. Absolut. Jag skulle också vilja säga att jag håller med dig i den här skillnaden mellan den statliga nivån och den regionala. Kommunala. I rapporten som jag skrev om Alliansens kulturpolitik så intervjuade jag också två kommunala företrädare, alltså Madeleine Sjöstedt i Stockholm och Mats Gerda i Nacka. Och man kan se mycket tydligare hur de respektive partiernas ideologi tar sig uttryck i praktiska beslut på den nivån jämfört med på den statliga. Det beror på att den statliga kulturpolitiken är mycket hårdare reglerad, medan i kommuner så är man egentligen bara skyldig att driva bibliotek, annars behöver man inte ha någon kulturpolitik överhuvudtaget. Allt utanför biblioteken är extra, skulle man kunna säga. Så jag tror precis som du att ideologiska skillnader kommer att få större genomslag på lokal och regional nivå. Och det om något måste ju vara en seger för demokratin. Att väljarna faktiskt har möjlighet att påverka kulturpolitiken för första gången sedan 1974. Stina Winkel. Ja, kort kommentar bara på det första. Alltså, det är ju alltid så att det är intresseområdena som är de huvudsakliga som svarar på remisser. Alltså, som är liksom de utsedda remissinstanserna. Men i det här fallet så var det dessutom mer än dubbelt så många spontana remissvar från andra. Så det var ju ett enormt stort... liksom, en bred uppslutning. Så. Men sen så tycker jag det är intressant där du säger att om en moderat kulturminister säger exakt samma sak som en socialdemokratisk kulturminister, så litar man mer på den socialdemokratiska. Ja, alltså kanske är inte det så konstigt, skulle jag säga. För att jag kan tänka mig att alla de här vackra orden som båda använder, så tror jag de flesta, alltså jag tror väljarna är faktiskt är lite smartare. Man ser att den moderatledda politiken i det här fallet ligger längre ifrån de värden som man säger sig företräda. Men man har anpassat sitt språk. Här har man liksom tagit för att vinna. Alltså, man har tagit, det var ändå vänstern som utformade, alltså sossarna som utformade stora delar av kulturpolitiken. Sen har man övertagit det språket. Och det stämmer inte riktigt, menar jag, med den övriga politiken. Så jag tror att väljarna genomskådar det. Fast det ligger under ytan. Anders, genomskådar väljarna, Moderaterna. Jag tror också att man har lite sig själv att skylla. För att det kanske inte är alltid liksom kulturpolitiken i Alliansen som har varit de mest högljudda, utan det har ju varit andra som också pratat om kultur. Men jag tror liksom att Alliansen också ska, om man ville inge förtroende i kulturpolitiken, så har man ju skadats av flera liksom ganska uppmärksammade uttalanden. Tänk på kulturministern med nugg eller
Reinfeldts Dabas-vurmande eller framförallt Göran Hägglunds generalangrepp på kultureliten. Det har ju på något sätt färgat bilden också av ganska kulturfientlig allians, skulle jag säga. Jo, men där ser man ju, när de med makt, de som, då pratar jag inte om kulturministern, utan högre upp, kommenterar kulturpolitiken, så pratar man om något helt annat än det kulturministern pratar om, de värdeord hon har. Så att, jag tror att det är där i det ligger. Men en kommentar bara på när du sa att jag skulle tycka att det var en seger för demokratin, att det blir mera makt åt folket när regionerna får bestämma. Det tycker jag absolut inte. För att jag anser att jag anser att kulturpolitiken är en, på samma sätt som skolan borde vara det, så borde det vara en rättighet som är så jämlik den kan i grunden. Alltså, där tror jag att man behöver en nationell samordning om man ska garantera likvärdigheten som grund. Jag tror inte, och jag tror att det finns ingenting som är demokratiskt i att det är större risk att den blir populistisk när den ligger närmare väljarna. Det är mycket, mycket större risk att man börjar liksom prata om kulturen som tillväxtfaktor för regionen för att det är bra för den här bygden än att man faktiskt driver en konstpolitik. Jag tror att man behöver vara på ett visst avstånd. Alltså, jag är synnerligen förespråkare för armslängds avstånd. Och det behövs liksom. Det här var ju ett spår som Lars Ohly också var inne på, kring att ett problem med mycket av regeringspolitik är att den är på frivillig basis. Han tycker att det borde vara mer obligatoriskt på nationell nivå. Men du vinkade, Lars-Anders. Ja, jag tror ju att det är bara delvis din förklaring till varför kulturutövarna sympatiserar mer med en socialdemokrat än en moderat, även om de säger samma sak. Jag tror ju också att det kan ligga en del i det att många inom den offentligt finansierade kultursektorn i andra frågor än just de specifikt kulturpolitiska föredrar en vänsterregering framför en högerregering. Och att det finns en viss uppförsbacke där för en moderat kulturminister på grund av att man helt enkelt inte gillar moderater. Att det har mindre med kulturpolitik att göra, mer med ideologi, alltså grundläggande ideologi. Ja, men det kanske har att göra med, alltså jag tycker som du att det här med museerna kan vara en otroligt viktig symbolfråga. Och det är ju här den ideologiska skiljelinjen går. Alltså, antingen så sätter man det privata ägandet som likhetstecken med frihet. Eller också sätter man att det gemensamma ägandet som lika med frihet. Och det är här skillnaden i grunden går. Och jag tror att många som sysslar med kultur faktiskt sätter det gemensamma. Alltså ser kulturen som någonting som tillhör den gemensamma infrastrukturen. Det finns en ideologisk skillnad också. När du sa där om intressegrupper, apropå remissinstanserna, så sa du att ja, det brukar vara intressegrupperna som får lämna remiss. Ja, det stämmer. Men är det verkligen bara de som gör anspråk på att bli försörjda som är intressegruppen? Är det inte också medborgarna som ska ta del av kulturen? Sen 74 har kulturpolitiken i stort betraktat den offentliga kultursektorn som en angelägenhet för de som är verksamma inom den. Och det märker man också, de som skriver om kulturpolitik är ofta de som ingår i den här. Som Sven Nilsson till exempel, som är en av de som har mest. Han har ju jobbat inom den sektorn. Så att det finns en väldigt intern kultur i kulturpolitiken. Anders har viftat. Jag håller med om det. Men jag tror att det måste ju finnas en avvärjning. Men sen tycker jag också att man får inte heller fastna i ett begrepp där man bara ser det som så här kulturskapare och kulturkonsumenter. För jag tycker att man kan inte heller bara se att all kultur som skapas idag ska konsumeras idag. Utan det är ju någonting som vi kanske skulle ha nytta av i 50-100 år. Jag menar att Paris är världens största turistdestination beror ju på kultur som skapades för flera hundra år sedan. Så att liksom man måste se kultur i ett väldigt långt perspektiv. Det finns ju en risk om man går in och blir för marknadsorienterat att man ser att man, som man gör egentligen ganska mycket idag också, när man räknar väldigt mycket besökare på museer och sånt, vilket jag tycker är ganska negativt sätt att se på det. Men det jag skulle prata om just regionaliseringen av kulturpolitiken, risken finns ju, tror jag, att det i slutändan inte kommer bli någon så stor skillnad. För att om det här sätter sig och det blir väldigt stora regionala skillnader och man ser att vissa kommuner ta in liksom cirkusar och göra jippo och grejer av kulturpengarna, så kommer ju det här bli väldigt reglerat också, tror jag. Och det kommer liksom, det spelar ingen roll om det är alliansen eller opposition, vem som sitter på makten, utan det riskerar att bli ett väldigt reglerat område. Det är väldigt definierat, är det här pengarna ska gå till, det ska gå till bildkonst, det ska gå till det. Så i slutändan kanske det liksom inte blir så stor skillnad ändå, och då frågar man sig, vad är meningen med den här reformen? En fråga som det däremot har funnits en ideologisk skillnad i har ju varit i den kulturpolitiska målen kring det här med där det tidigare fanns ett mål om att man skulle motverka de negativa konsekvenserna av kommersiell kultur.
Det avskaffade ju alliansregeringen. Har man sett några effekter av det avskaffandet? Stina? Jag kommer till det. Jag måste bara svara på det där. Apropå att det är de som jobbar med kultur som bryr sig om de frågorna. Alltså, och vilka uttalar sig om försvarspolitiken? Vilka är betrodda att... Alltså, det här hänger ihop med att vi har i hela samhället så är det ett förakt mot att det faktiskt finns kunskap inom kulturpolitiken. Alltså, det är vi som arbetar inom de sektorn som faktiskt som har en utbildning som kan formulera de här frågorna. Alltså, det får vi inte liksom sticka under stol med. Sen så, ja, det var bara det. Det kan vi prata mer om, men jag vill bara säga att vi kan inte ta bort att det faktiskt finns en kompetens där som vi måste värdesätta. Alltså, jag ska inte säga att det där kulturpolitiska målet att det försvann har fått några, det har ju inte översatts i några direkta reformer. Sen tror jag att det där är någonting som smyger sig, alltså så här, vi ser mer och mer av det. Alltså, vi ser det i det här att det som du började prata om, det mer populistiska, att regionpolitiker börjar läggas i. Vi ser det nu bara senast här om veckan när sponsorerna för Peace and Love tog bort kartellen. Det var enorma, alltså, ur... Vad har det med kulturpolitiken? Med kommersialismens skadliga verkningar. Hon frågade vad det hade fått för effekter. Jag sa att det inte har blivit några direkta effekter. Men jag tror att vi ser fler och fler exempel på att det kommersiella faktiskt får makt över det konstnärliga innehållet. Vilket ju blir ett sånt fall när sponsorerna börjar bestämma vilka artister som kan vara med. Men man har inte lagt några, alltså det har inte fått som en konsekvens att alliansregeringen har lagt några nya förslag som ska liksom understödja det målet. Det har det inte gjort. Det beror på hur man ser. Jag ser liksom Kulturbryggan kan ju vara ett sånt exempel där man ska hämta finansiering både från liksom statlig finansiering och finansiering från liksom det privata. Vilket jag liksom, det är intressant som ett experiment, men jag tror att risken med det är ofta att man liksom går in och anpassar vad man gör och anpassar sin ansökning efter att få stöd från fler håll. Så jag vet inte, jag tycker det är liksom ett väldigt konkret exempel, och det är ju någonting man gjort på andra. Så har man administrerat till exempel Matlandet Sverige och liknande också, att med den här hälften finansieringen. Jag kan också hålla med om att Kulturbryggan, att det finns någonting märkligt i den här Matteus-principen som ligger till grund för den. Att den som redan har en massa pengar ska få mer pengar. Men det här du säger att det skulle få en att anpassa sina ansökningar, det är ju någonting som verkligen präglar de offentliga bidragssystemen. Där det finns fastslaget i ansökningsblanketterna hur väl man anpassar sig till någon form av rådande politisk uppfattning om att man ska ha mångfaldsperspektiv och man ska ha genusperspektiv och man ska ha tillgänglighetsperspektiv och man ska ha hur många perspektiv som helst. Så till slut så inser man att det finns en liten, liten ruta där ens konstnärliga innehåll kan få plats om man ska beviljas stöd. Och det här är något jag känner igen både från vänner och bekanta som är verksamma i kultursektorn och från de som sitter på den byråkratiska sidan och ska administrera detta. Att det blir en enorm anpassning, och där tror jag inte att Kulturbryggan är värre än den vanliga bidragsdjungeln. Det finns ju utbildningar i kulturentreprenörskap som i huvudsak går ut på att lära studenterna att manövrera rätt i den här bidragsansökningsdjungeln. Så jag tror att anpassningen är stor oavsett. Ja, men jag tror att det kommer klart, det finns ju alltid en anpassning när man får stöd, men jag tror att det är bättre att göra en anpassning än flera. Stina? Alltså det intressanta med det där målet som plockades bort är att det har varit enormt mycket kritik mot att det plockades bort. Men samtidigt har vi inte sett något radikalt förslag. Alltså, om det skulle vara tillbaks, vad får det för konsekvenser om man skulle plocka tillbaks det målet nu? Då skulle ju det behöva få konsekvenser. Förbjud reklam i kollektivtrafiken. Eller man skulle behöva liksom göra något drastiskt förslag. Alltså, om man på allvar menar att man ska motverka kommersialismens skadliga verkningar. Då tror jag att då måste man lösa ut det i någonting som är mera, om man nu vill ha tillbaks det. Men det andra, apropå det här med anpassningen, så håller jag helt med. Alltså, det är verkligen ingen garant för en större frihet. Särskilt inte som det ser ut nu. Och här skulle jag säga att det är snarare den offentligt finansierade kulturen som anpassar sig hela tiden utan att egentligen behöva det till en instrumentalisering. För att siffrorna har liksom tolkningsföreträde på sanningen. Så att det är så mycket enklare att motivera kulturpolitik om man säger att så många
rullstolar har kommit in på den här scenen, eller så många döva har hört den här föreställningen. Nej, ni hört har de inte gjort, men sett. Eller, ja, men de har, eller, alltså, ja, men det finns, jag var i förra veckan i Uppsala där och satt med Fredens hus i ett möte med kommunpolitiker som ville ha statistik på hur mycket brottsligheten hade gått ner i de områden där vi hade varit och spelat för högstadieskolor. Och så börjar man säga att men det här är effekter som vi kanske ser. Alltså vi jobbar med ett långsiktigt värderingsarbete. Det kommer vi att se om 10, 20, 30 år kanske. Men har vi inte statistik på det nu? Och här försöker man ju till döds anpassa sig. Vilket gör att jag skulle säga att det är en jättekomplicerat att säga vem som är friast egentligen. Du ska få svara på Lars Anders, men jag tänkte att vi skulle backa bandet lite grann till den här definitionen. Vi snuddade vid den tidigare diskussionen, det här med hur man definierar, som att man har å ena sidan en massa mål som ska styra politiken och å andra sidan så säger man att vi ska ha mål som främjar en god konstnärlig kvalitet. Och så finns det liksom ingen definition av vad den här konstnärliga kvaliteten egentligen innebär. Och jag åtminstone tyckte att det var ganska påtagligt när man läste rapporten just, att det är ju ganska få av de här politikerna som verkar ha något riktigt begrepp av hur det här i praktiken ska gå till. Tycker du att är det någon skillnad mellan blocken eller är den här så att säga, förvirringen lika påtaglig på båda sidor? Man har ju det här är ju kulturpolitikens stora paradox. På 30-talet så löste Socialdemokraterna det här genom att då instifta ett antal olika, det var föregångaren till Kulturrådet, det var Konstnärernas riksorganisation och så vidare, med ett antal favoritkonstnärer som fick tolkningsföreträdet. Det var då man införde till exempel importförbud på dålig konst till Sverige och så vidare. Och det här var inspiration som kom utomlands ifrån och som man sedermera har insett att det får negativa effekter. Så man sitter i det här dilemmat att å ena sidan så vill man politiskt styra så att alla verkligen får tillgång till bra kultur. Å andra sidan så vill man inte säga åt folk vad som är bra kultur. Och lösningen har blivit då det här Keynes princip om armslängds avstånd. Det vill säga att man lämpar över ansvaret på ett antal experter och sen så svär de folkvalda sig fria från ansvaret här. Och det blir ju en smått omöjlig sits, för att då blir det vad som helst som experterna säger är kvalitet. Mm. Och det är ju egentligen utifrån den grunden som vi har fått den institutionella konstteorin också, som grundas på ett expertstyre, där det som ställs ut på Moderna Museet, det blir upphöjt till någon form av estetisk överideologi, medan det som inte ställs ut där, nej, men det har inte fått godkänt av experterna. Mm. För där skiljer ju Sverigedemokraterna ut sig ganska tydligt än en gång från de andra partierna kring att man å ena sidan säger att man vill dra ner på stödet till samtidskonst och experimentell konst och sånt som man inte gillar. Utan det man ska stödja är framförallt kulturarv och sånt som har varit i det förflutna. Och samtidigt när man får frågan på vad man ska göra med det som sker idag så säger man att det ska ske på någon slags kommersiell grund. Att det som är gångbart det kommer liksom att komma fram. Samtidigt som man ju också vill behålla just det här målet om att man vill motverka de negativa effekterna av det kommersiella. Så att det här, jag tror att de helt enkelt gillar gamla grejer. Det är ja, det är ju också en kulturpolitisk princip. De vill inte heller stimulera eller göra det enklare för de här. De vill ta bort stödet för samtidskultur, men de vill heller inte förenkla systemen till exempel med avdragsrätt och liknande. Nej. Så att man förstår ju liksom underförstått att de vill att det ska liksom förtvina eller föra liksom någon förtvinen tillvaro och också att jag intervjuade honom för några veckor sedan och då uttryckte han det så, Aron, att man skulle liksom se över också hur att man kunde stödja kultur men bara den inte nådde samtidskonst, bara den inte nådde ut för mycket i samhället och liknande utan att den höll sig liksom i mer stängda rum och sånt där och kanske för vissa intressegrupper och liknande. Mm. Men jag menar, han är 24 år och nyligen tillsatt så man, jag vet inte riktigt vad de vill egentligen med sin kulturpolitik. Det finns ju mycket obehagliga undertoner om man läser deras kulturprogram och sådär. De säger också att de är motståndare mot kulturimperialism och kulturrelativism. Och jag bad honom definiera det och man förstår ju med kulturimperialism, då är det liksom all typ av utländskt eller ovanför inflytande på kulturen. Så de menar väl att kulturen används då för att sprida idéer som på något sätt tvingas på svenska folket. Mm. Sina, vill du kommentera det också? Sen tror jag, efter att du har svarat, att vi kanske ska ta lite publikfrågor också. Stina först. Ja, jag tänker att, och i och med att Sverigedemokraterna skiljer ut sig så mycket, så tror jag att det är synd att inte, att förvirringen som du sa är så stor, vad som är konstnärlig kvalitet i de andra partierna. Och jag tror att
grundproblemet är att man skulle behöva dela upp kvalitetsbegreppet och prata dels om konstnärliga kvaliteter som skulle kunna vara liksom hantverksskicklighet, det skulle kunna vara estetiska kvaliteter, det skulle kunna vara nyskapande, det skulle kunna vara liksom substans i historierna. Men sen skulle vi också behöva lyfta ut och prata om kulturpolitiska kvaliteter. Alltså som delaktighet, tillgänglighet, mångfaldsbegreppet. För att jag ser i alla fall som att båda de här delarna är kvalitet. Men alla verk kan inte innehålla allt hela tiden. Alltså du kan göra en stor community-föreställning i en hel region där liksom tusentals människor är inblandade. Det har en typ av kvalitet. Ett verk på Moderna Museet har en helt annan typ av kvalitet. Och vi måste bli bättre på att precisera vilken typ av kvalitet vi söker för att kunna se också, når vi det? För nu försöker man med de här nya typen av ansökningshandlingar som det är, försöker allting ska innehålla allt, vilket gör att ingenting innehåller något till slut. Mm. Då var det som sagt dags för publikfrågor, om det är någon som har några. Här har vi en. Ja, hej, jag heter Jan Funnesson. Jo, det här med avgifter till museer, om inte jag minns fel, var det så att man inför det från socialdemokratiskt håll därför att man ville nå nya grupper förutom de oftast lite medelålders välutbildade kvinnor som konsumerar kultur. Och sen gjorde alliansregeringen en utvärdering där 2008-2009, visade sig att det var lika andel välutbildade kvinnor i medelåldern som konsumerade kultur. Och då sa man, ja men det här har inte, målet har inte fungerat, så då tar vi bort den här avgiftsbefrielsen. Sen hörde jag på raden att någon socialdemokratisk kulturpolitiker kommenterade detta. Och då frågade ju naturligtvis journalisten, men det här fungerar inte som det var tänkt. Och då sa han, nej men vi vill göra det i alla fall. Och då undrar, har vi någon kommentar kring det? Ja, men så här ser ju kulturpolitiken ut överlag. 1974 så slog man ju fast att ett grundläggande syfte med den nya kulturpolitiken var att föra ut den högre kulturen till nya socialgrupper som man pratade om på den tiden. Och sen då 40 år senare så är det i princip samma fördelning, samma inkomstnivåer och så vidare, samma bakgrund som går på operan. Men det är ingen som ifrågasätter att man ska subventionera den lika mycket i alla fall. Så trots 40 år av misslyckad kulturpolitik så är alla överens om att man ska fortsätta på samma spår. Ja, men det intressanta är ju att om man nu vill, menar allvar med att man vill föra ut den till fler grupper, då kan man hantera det på två sätt. Antingen gör man, säger man, det här har inte funkat, då gör vi ingenting. Eller också säger man, det har inte funkat, då måste vi göra mer. Vad är egentligen problemen? Kanske måste vi slå ihop det med något annat politikområde. Kanske handlar det om att egentligen ska kollektivtrafiken också vara gratis. Eftersom att det stora problemet med att folk inte kommer till museerna är att folk faktiskt inte har råd att åka in till stan. Det är inte liksom själva entrébiljetten. Eller också måste vi göra en helt annan, liksom, bygga ut kulturskolan, bygga ut kulturhusen, museerna i förorterna. Alltså, det stannar återigen liksom på status quo. Grundproblemet är väl att de statliga museerna ligger inom någon kvadratkilometer inne i Stockholm. Ja, men då kanske man måste, då kanske det, då är det som säger, antingen måste man då se att det funkar inte, eller också måste man göra mer. Mm. Men det om man vill det, om man vill nå fler, eller också tycker man inte att det spelar någon roll. Det brukar till och med vara enklare för människor som bor i förorter utan kollektivtrafik att ta sig till operan, till exempel Danderyd och så, än att ta sig från de här som har tunnelbanelinjer hela vägen. Men jag pratar kanske inte om Danderyd. Nej, men jag tror inte att det är tillgången till kollektivtrafik som är... För många är det faktiskt det. Vi hade en till fråga där, tror jag. Ja, Erik Kristoff heter jag. Jag tänkte fråga kring det här med skillnaden mellan opposition och alliansen. Och en fråga ni lyfter fram, det är det här med fri entré till museer då. En annan fråga som var under het debatt under flera år, det var det här med kan man säga, konstnärslön då, eller att vissa konstnärer blev garanterade en inkomst. Och det här är ett system som håller på att avvecklas. Det blir inga nya sådana stipendier, utan de som har det får de pengarna. Men här var oppositionen väldigt kritisk då mot att man tog bort det här systemet. Och är det någonting de tänker återinföra? Konstnärslönerna, inte som framgår i någon av intervjuerna som jag har gjort. Däremot så tycker jag att det är intressant för att, om jag har förstått saken rätt, så är ett motsvarande system någonting som den franska högern håller väldigt varmt om hjärtat utifrån någon form av kulturkonservativ utgångspunkt. Så återigen är det inte självklart vad som är höger och vad som är vänster. I Sverige så har man från borgerligt håll betraktat det som någon form av bidragsförsörjning. Det finns olika sätt att se på en slags pension kan man väl säga. Ja.
Ja, men det intressanta vore för att alla, från alla håll är man nog ganska överens om att kulturen genererar väldigt mycket. Det är väldigt många andra grupper och företag och andra som tjänar på kulturen i samhället. Men väldigt liten del av de pengarna kommer liksom kulturskaparna till del. Och där skulle det behövas, alltså krävas kanske andra förslag, helt andra typer av förslag för att lösa den knuten, tror jag. Jag menar, vilka är som verkligen tjänar? Det är ju kanske alla bredbandsbolagen. Alltså, det är andra som borde betala för det här. Det kanske inte ska ses som ett bidrag till en exklusiv skara. Man kanske måste hitta en annan grundfinansiering. Nej, men därför, jag tycker egentligen att det är därför man ska ha en väldigt stor och expansiv kulturpolitik. För man, liksom, den ger bieffekter. Ja. Så den kan statligt finansieras för att man ser att det liksom skapar företag runt omkring. Och jag menar, idag när man pratar om så här framgångssuccéer och sånt, då pratar man ofta om så här Spotify. Men det är ju inte kulturföretag, det är ju teknikföretag. Men det är ju sånt som uppstår runt omkring, och jag tror liksom uppstår det här mötet mellan kultur och andra områden. Och där tycker jag inte alltid kulturpolitiken i sig själv behöver vara lönsam, utan det skapar mer arbeten. Nej, och jag menar, vi kommer i framtiden inte, förmodligen inte leva på att tillverka knappar eller sy kläder, utan det kommer ju vara någon typ av kreativ industri. Då måste du hitta ett omfördelningssystem där alla de här resurserna som kulturen faktiskt ger till samhället kommer liksom de faktiska utövarna till del, så att inte de ska behöva ses som parasiter på samhället. Det svåra med sådana system idag är att tekniken och det förändras så snabbt, så man måste hela tiden lägga om de här systemen. Men en mer aktiv politik. Som sagt, nu har vi två frågor kvar här och tiden är nästan slut. Så jag tror vi tar de här två frågorna i ett svep. Varsågod. Helena Faxgård från Svensk scenkonst. Jag vill egentligen bara kommentera det här med att besöken av Kungliga Operan skulle vara representativa för vilka om kulturpolitiken har varit lyckosam eller inte. Där vi kan säga att väldigt mycket pengar har ju gått ut i landet till länsteatrar och länsmusik, som i väldigt hög grad når ut till nya publikgrupper genom det arbete de gör mot barn och unga. Så att i den mån som staten ger bidrag till ut i landet, Så tycker jag att den kulturpolitiken visar sig i hög grad nu till nya målgrupper. Tack. Då tar vi den andra på en gång också. Ja, jag heter Marcus Hartman och ska väl för transparensens skull vara tydlig med att jag jobbar som stabschef hos kulturministern, så att ni vet det. Jag har faktiskt skulle kunna kommentera mycket av det ni pratade om, men det ska jag inte göra, utan faktiskt tillbaka till den här rapporten. Och en fråga som inte alls har berört, som är ganska stor, men som lite i skymundan där. Det handlar om kulturskaparnas villkor, framförallt upphovsrätten. Där det är två partier som faktiskt antyder att de ser någonting annat än en upphovsrätt i framtiden. Bara lite om ni kan kommentera den frågan lite grann. Mm. Lars-Anders, vill du börja? Ja, Tina Ehn svarar ju inte särskilt tydligt på den frågan. Men Lars Ohly är tydlig med att han vill hitta någon form av statligt ersättningssystem där man då i princip ska göra all digital kultur tillgänglig för alla, och sen så ska man upprätta en byråkratisk struktur där skattepengar ska fördelas ut istället. Och han hymlar i intervjun inte heller med att det skulle omöjliggöra affärsverksamheter som till exempel Spotify och liknande. Så det är väl den radikalaste ståndpunkten. Men jag tror att det liksom inte är en politik som kommer genomföras på något sätt. Så att det är en marginaliserad fråga skulle jag tro idag, och det kommer bli mindre och mindre också. Det var ju liksom het då förra mandatperioden framför allt. Men nu tror jag inte det finns så mycket intresse för det. Nej, att reformera upphovsrätten, ja. Och det avgörs väl inte heller alltid på svensk nivå, utan idag har vi liksom avtal på europeisk nivå och liknande. Så att det är därför det är intressant som Lars Anders säger. Jag ska inte debattera dig, Jag tror att liksom om det blir Vänsterpartiet sitter i en regering, så kommer de inte få liksom gehör för en reformerad upphovsrätt. Men däremot tror jag inte som du att frågan är död. För att det här är en knäckfråga för liksom kulturskapet. Det är mer politiskt. Ja. Så vill man inte ta upp den. Ja. Bra. Då skulle jag vilja be er att i ungefär 10 ord beskriva den viktigaste kulturpolitiska reformen de nästkommande 4 åren. Anders? De nästkommande 4 åren? Mm. Jag tror inte det kommer bli så mycket. Jag tror att man inför gratis inträde på statliga museer. Så tragiskt kan man väl säga att det blir. Liksom. Ja. Men det beror ju också på vem som blir kulturminister, såklart. Och det är väl intressant att se. Det kommer ju bli någon förhandlingsfråga. Men som jag förstår det ska väl Lars Ohly lämna
riksdagen, så jag vet inte om han är aktuell. Men jag kan inte tänka mig heller att Miljöpartiet är så intresserade av kulturposten med tanke på deras kulturpolitiska ambitioner. Så antingen behåller Socialdemokraterna eller så skänker man botten till vänstern. Hårda bud, Stina? Du utgick med andra ord från att oppositionen vinner valet. Ja. Ja, det gör du. Det gör inte jag. Om alliansen vinner valet så tänker jag att då kanske Folkpartiet får igenom ett förstatligande av skolan. Och det skulle vara en stor kultur. Det skulle vara en radikal kulturpolitisk reform. Mm. Lars-Anders? Jag väljer inte sia om vem som vinner valet. Men ja, alltså det här var ingen det här var inget siande. Utan det så var tror jag inte att det spelar någon som helst roll för kulturpolitiken. Mm. Som jag konstaterar i rapporten. Jag tror inte möjligen då att stockholmare kan glädjas åt att springa på museer hela dagarna utan att betala. Men jag tror ju faktiskt, jag är i grunden optimist. Jag tror att den del av kultursektorn som växer snabbast och där de intressanta grejerna händer, det är den som i minst utsträckning berörs av kulturpolitiken. Möjligen då av sånt som upphovsrätt och så vidare, men inte av de beslut som fattas på kulturdepartementet. Så att jag tror att de viktigaste kulturpolitiska frågorna för framtiden är de politiska beslut som rör kulturen men inte fattas på kulturdepartementet. Som ser till att vi faktiskt har ett stort och fritt kulturliv utanför politik. Och med dessa upplyftande eller nedslående ord, beroende på vart man står, så vill jag tacka er i panelen så hemskt mycket, inte minst Stina, för snabbt inhopp. Och förstås alla er som kom hit idag. Varmt tack!